Här är mycket motorcyklar och jag fick lite lifta ett tag ut här så att jag skulle få med lite motorcyklar också. Gött sound i dem där ju. Hur många motorcyklar det kan vara. Men hade jag hängt med på den där Rocksridesgården med mopederna då, Rövsvedaklubben då, så hade det varit 188 mopeder med min då, men det var aldrig så, för jag orkade aldrig fara ut då, för jag prioriterade en annan då som jag ville hälsa på då liksom, där var rockmusik där då, så att jag tog det först då, så att sen, men det hinner jag ju hänga med på den rundan, jag vet inte, det var just på motorfestivalen igår då, så håller man ju på då med de här mopedrundorna ända tills det blir för kallt och sådär. Så det hinner jag väl förhoppningsvis nästa torsdag då för första gången hänga med på en tur med dem. Men det kanske var lite speciellt nu då när det var motorfestivalen då, att det var så många som 187 stycken mopeder där. Så att med den här hästen så hade det varit 188 då. Det var inte så då, men det var till min lilla fantasi och dröm. Så jag får drömma till nästa vecka. Ja, här ser vi en liten polisbil som kommer här då. Av lite äldre slag, så att... Oj, trehjulen vi släppte allting, det var häftigt. Det var lite granna trippel eller duettfilmning här. Både bakifrån och framifrån samtidigt. Då kan vi bara med speglar man kan trixa lite sen. Här får vi med lite granna, det är lite... speciala och ge sig ut i trafiken. Det är kul att få med det här nu då, så att sen blir det lite mörkare då, så då kanske jag kan ta någon tagning senare ikväll då från min tambur där ute, för då har jag ingen lust att ge mig ut och sen när det blir mörkt och sådär, så att jag känner mig rätt digg då faktiskt och sådär, så att det känns roligt faktiskt, det är roligt att komma ut lite grann och sådär, så att det är väldigt kul. Oj, nu är det någon som ska spela lite musik där också då, hej. Så jag hade lite underhållning här då som jag var kunden, och väldigt trevligt, så att det jättekul. Så ja, men jag ska nog ta och åka vidare här nu då, så att jag kommer vidare till lite andra destinationer här då med omnejd, så att kul att se lite vad man kommer då, så att, ja, så som sagt, som ni ser, det är mycket fina bilar här hela tiden överallt då, så att det är jättekul. Det är kul att se att det är fart och liv och sen såna helg, och det är precis som det ska vara då, så att det betyder jättemycket, så att det är kul. Och Sora åkte, hon åker igenom här också då, så att och bussar och allt. Ja, men då ska jag ta på vidare då. Hej så länge. Här kan man säga att det är mycket vatten i älven. Oj, oj, oj. Kan man se. Kolla här nu. Det är otroligt vad det forsar. Så det är ju riktigt. Jag tror det står mycket högre upp än vanligt nu då. Man ser ju där, så att det är helt fantastiskt. Va? Det är ju tack vare att allt regnet vi har fått nu då, så att det kan vi vara glada för att vi har fått så mycket regn. Det var ju lite oroligt här i början på sommaren då när det var så torrt liksom, och det var eldningsförbud och sådana saker, så jag tänkte bara oj, ska det gå med grundvattnet då, tänkte jag då, så att, men det, jag tror att det har nog löst sig nu, att det har nog fyllts på väldigt rejält, så att det borde det ha gjort nu med sådana här regnmängder, så att då, så vi får säga, hoppas att inte det ställer till med allt för mycket hej, att det ställer till för mycket besvärligheter och så, katastrofer för de söderöver, vad jag har sett på nyheten och sådär, på olika ställen och sådär då, så att ja, det är mycket med när det blir mycket vatten och sådär, så att ja, vi ska ta en, oj, nästan som en ängel där ju. Att jag ska åka över här, som jag brukar, jag tycker det är skönt att åka den här turen och sådär. Men det var skönt att jag fick uppleva de här motorcyklarna också då, så att, och vägen är ju ganska så tom här just nu, det är inte så mycket bilar som åker här heller, så att, men det var skönt att ta en tur sådär, så att, hej så länge. Pratar man om trollen står de i fastun. Så att, kul.
Ja, det var roligt att de kom här, gör det. Wow, häftigt. Coolt. Ser du någon jag känner igen eller som åker där? Ja, det har kommit någon sista där borta där. Kul. Oj, nej, det kommer flera ändå. Oj, ja, ni får hålla räkningar på hur många motorcyklar det är nu. Så jag tror han var med den första på sista ju. Det var kanske den sista nu då. Ja, det var många motorcyklar ju. Ja, det kommer en till där. Vi ser. Jag väntar lite. Ja, till det nu kommer fler ändå där, kolla. Ännu mer här då, som sagt var kul. Ja, det var kul. Den såg vi på vinden här ju, med släppet här. Det är kul. Ja, det där kanske var alla nu då. Det var kul om det kommer andra bilar där. Ja, då var det nog slut i ruttan. De åker de väl runt där mot... De åker nog säkert mot Monsterbron där, eller Karlsavet då, ner mot byn igen. Så att, de vägarna som jag har kört förut och tillbaka i video och tillbaka här då. Speciellt lite... Oj, kolla vad det pålar. Oj, oj, oj. Det var rejält just där, får man säga. Ja, jag kanske ska ta en för att se vilket håll. Jag kanske åker hit och lite vänder på sig dem. Så att, japp. Hej så länge.